Jag tänkte på det här förut när jag duschade. Okej, det låter jättekonstigt att jag säger att jag tänkte på det när jag duschade, men så var det. Jag Vem tänkte tänkte. du på när du duschade, sa du? Hon tänkte på oss, Per. Okej, ja. Så jag gick upp och sen skulle jag duscha. Var det en skön dusch? Låt mig prata klart! nej, men jag tänkte så här, fan. Ja, jag trodde jag såg mig själv så här, jag skulle få utforska i lugn och ro. Nu kommer den så här värsta eldbollen och jag kommer bli påplackad massa grejer, vilket jag i och för sig inte har någonting emot. Men jag vill ju ha en hästsko, annars kommer det bli jättejobbigt. Jag bara säger, Du måste ha en vadå? Lucky horseshoe. Ja, det är jättekul att du också vill ha en, för det vill jag också. Mm. Jag har en, haha. Men är det fortfarande guld på marken man letar efter, eller? Om det fortfarande är... Guld på marken för att hitta Sky Island. Eller har de ändrat det? För nu säger... Här, vad pratar hon om? Okej. Okay. Så här va, i alla fall i en tidigare version. Jag vet inte om de har ändrat det, det är därför jag frågar. Så om man hittar guld på marken när man går på ytan, så är det en Sky Island ovanför. Aha, så pass. Eller så kan man använda Gravitation Potion och sen så kan man flyga, typ. Fast man flyger upp och ner. Vad är en Sky Island? Är det som land som finns ovanför? Ja. För det hittade ju jag helt så här hux flux. Ja, men och det var ju så jättekonstigt, för jag bara, men man ska tydligen bygga uppåt här. Och så gjorde jag det, och så var det saker där. Jag bara, men hur visste du att du skulle bygga uppåt där då? Men jag bara, alltså, jag skulle bara bygga uppåt. Alltså, så jag gjorde det bara där, liksom. Bara för att jag råkade vara där när jag kom på den idén, typ. Nej, men alltså, jag såg att Biscuit och Jesse, de höll på och byggde uppåt vid något tillfälle. Ja, när de hittade guld. Att jag också skulle bygga uppåt. Men jag förstod ju inte att de hade en orsak till att de byggde just där. Det har de ju för sig inte haft alla gånger heller. De har varit ganska klantiga, men... Alltså, det är tur att inte de pratar svenska, så de förstår inte att vi sitter här och bara, de är klantiga. De är roliga. De är så himla roliga. Ja, just det. Vi måste ju ha en annan furnace. Varför har jag en hell-thingy furnace-grejen? Ja, och vad sjutton behövde man för att göra den då? Du kan inte göra den, du måste hämta den i hell. Ja, men jag tänker på hur lyckades jag och Lasha tidigare tillverka de här grejerna som jag har på mig? För vi hämtade ingen sånt anvil. Nej. Magi? Nej. Om det här, allt det här är min lägenhet, varför är det två dörrar inför? Jag tar bort den här. Debonite bar får man från... Det ska bli intressant att se om jag lyckas rensa min dator från alla olika försök jag gjort. Jag installerar terrarierna. Ja, alltså om vi säger så här, idag så har jag letat bra programvara för att använda min webbkamera. Så att om vi säger som så är det rätt så mycket installerade konstiga program på min dator. Men jag ska ju ändå wipa hårddisken sen, så jag orkar inte avinstallera allt skit som jag har installerat. Och sen var jag så här, nej, det fanns ingen bättre programvara än den som följde med min webbkamera. Så att jag använde den istället, så jag ska gå in i den. Den bara, no, your trial period has expired. Va? Jag bara, what? Den följde ju med på skiva till webbkameran, då kan den ju inte så här expire. Det var lite konstigt. Det låter väldigt elakt, om du frågar mig. Ja. Sen ville de att du skulle köpa. Det vill inte jag. Digger har ju typ hållit på i över en halvtimme och jag är inte ens inne i spelet än. Ja, alltså jag hade ju klippt lite i den där videon när vi... Jo, jag förstod det. Vadå, så du tänker att vi lägger material i ett rum? Typ sten och skit och där. Okej. Men jag har ju gjort en Uber-lägenhet här. Kul för dig. Ja. Men du kastade ju typ kistor på mig som om det inte fanns något imorgon. Så jag tänkte att jag skulle göra så här. Alltså det är så fint här. Jag vill aldrig gå härifrån nu. Så nu har jag liksom bonat om mig här. Jag har ett fönster och... Oj, man kan stå på byrån. Oj.
Jag måste fixa mera någonting för att spela. Klockan är 7:41. Oh, natt. Då kan det komma stjärnor. Alltså, jag kom på mig själv med att inte vilja gå ut på dagen, för det hände ingenting då. Jag bara, nej, nu vill vara ute på natten. Okej, okay, den hoppar. Den här träden har jag planterat. Jag tänkte hugga ner dem. Alltså den hoppar och sen så ramlar den ner. Är det en sån backgrej alltså? Den hoppar? Ja, jag vet inte. Det är typ när ett program laddar eller någonting så är det en kon som hoppar. Jaha, där. Det bästa vore ju så här om det hade typ gått igång typ i bakgrunden nu så här hela tiden. Så bara... Nej, det är typ... Nu förstod jag vad det var. Jaha. Jag brukar ju lyckas med konststycket att starta flera stycken terrarier för att de startar så långsamt. Så jag bara, det hände långsamt. Ingenting när jag tryckte på play, så jag trycker igen och så bara, nej, hände ingenting nu heller, jag trycker igen. Och sen bara, ja, nu har jag sett 3 fönster. Nu hittar jag ju en sån monopack för Matt. Så jag hade kunnat släppa hela den här processen, men inte vet. Men det visste man inte förrän efteråt. Först man får en länk dit, då vet man vad fan man håller på med. Ja. Of course. Man visste inte ens att, ja, det borde... Nej, jag vet inte. Jag var på väg att ge upp. Jag var så här, nej, nu ska jag behöva säga nej tyvärr. Nu får vi med en annan dag. Säg hejdå. Och sen, jag hittade något. Men vi sa ju, ge aldrig upp, sa vi. Men det sa ni ju efter att jag hade slutat. Jo. Nej, fortsätt du, sa vi. Du, din kära mackavändare, med det du tror att du kan lyckas med. Så du låter så uppmuntrande, Per. Varsågod. Nej. Då vill jag mer järn. We need more iron to help her. Okej, okay. Det är det här jag har hittat. Men det går fortfarande inte att hugga dig med. Ja, jag har ju järn. Jag vet vad man ska ha piggyback till också. Vad ska man med den till? Man har 2 stycken, en i sitt inventory och en i sitt hus. Och så lägger man saker där i, så whoops, så ligger de där. Okej. Okay. I huset också. Är det så här, man inte tappar dem när man dör, eller? Ja, men det är typ, du kan, om du ställer ner den du har i din inventory medan du är ute och går. Så... Jag tror du måste ställa ner den, så då kan du kolla vad du har där i, så kan du typ lägga i pengar och grejer, så kan du ta på dem. För annars tappar du typ hälften av alla pengar. Nu är det där. Jag brukar försöka... Men jag har inte sett någon använda den. Men alltså, jag brukar ju bara lägga pengarna i olika kistor, och nu hade jag ju några kistor. Ja, men om man... Och sen brukar jag typ så här, aldrig handla någonting. Om man är ute och utforskar väldigt länge, så kan det vara bra. Ja. Nej, bra. Här är inte en jättebra ställe man kan lägga gris i mojs i. Iron Chain. Hej, det här är ju... Det här är min lägenhet. Vad gör du här inne? Jag hittar en kista som jag lägger bara lite... Alltså, items. Färdiga items i. Jag är inte färdiga items. Ja, ja. Vad kan du väl göra om du vill? Sidian skull ska vi lägga där. Ja, vart kommer man in då? Och sen i tar vi den där kistan. Nej, det är material här. Det ska vi göra på den här sidan. Jag kör bara quickstack på allting. Vad? Quickstack. Vad betyder det? Ja, jag vet inte riktigt, men den lägger typ materialet, så, eller så här, det jag har i inventoriet. Om det ligger likadana saker i kistan så lägger den till dem. Okej, okay. Förstår jag nu.
Ja, men alltså till höger om kist in. Oj, oh, jag ser den. Jag sa bara att det var förstående. Flippers. Ja, du kan simma. Men vart har du lagt svampar någonstans, Lisha? Ja, det är väl här någonstans. Där hittar jag lite svamp. Och där hittar jag lite svamp. Och glas. Vi ska kunna göra lite healingplaskor. Så har det har vi också lagt där någonstans. Healingplaskor. Ja, jag tror det funkar. Det funkar. Really? Ja. Jag vågar säga att jag inte tror på det. Det är inte riktigt klart än. Det snurrar lite där. Men ja, det står terraria i alla fall. Titta, du har guld här som jag lägger. Du har mer guld nu. Wee! Jag har fest här ute på balkongen, Per. Har du en balkong nu också? Ja. Var kom den ifrån? Alltså, jag byggde den. Alltså, du ser! Det bara ramlar stjärnor ner i huvudet på mig. Okej, det funkar nästan. Hur kan det funka nästan? Jag får upp en ruta som det står terraria och sen snurrar det och sen så händer det inte så mycket mer. Där, 98 flaskor utav glas. There is no cow layer. Okej, det hände någonting. Hade du inget kolager? Okej, det är en liten spoof på Diablo. There is no cow level. Okej, there is no spoon either. Multiplayer! Join! Really? Create shared character! Fast det är så hög volym, jag måste... Ja, det... Kan det vara ibland? Jag vill ju höra vad ni säger liksom. Jag tror det är gjort det här faktiskt nu. Ja. Jag kom på att jag har gjort flaskorna, men man kan inte, vi måste göra... Eller vänta nu. Vad var det man gjorde för att kunna göra potions så blev du ha ett bord? Vi har ju massor med bord. Men var det någonting mer än bara bord? Det blev någonting på bordet. En sån här pink vas, kanske. Du hade ju en sån här rosa fjollig vas på den förut. Jag tänkte att du en rosa fjollig vas? Ja, det är jättefjolligt var den. Healing... Alltså, man kan ha skägg på en tjej. Ja. Jag tycker det låter väldigt konstigt. Alchemy station. Vad hade man kunnat ha, sa du? Skägg på en tjej. Ja, men det kan ju vara en dvärg. Men... Mm. Vadå då? Nu tycker jag att du är lite sexistisk här. Varför skulle inte en tjej kunna få ha skägg för? Okej, var är min pink waist någonstans då? För det? Du, jag har inte tagit den. Du fattar mig inte med rosa vaser. Du tog ju min rosa vas. Nej. Vart har du lagt min rosa vas? Varför skulle jag ta den för? Jag kastade ut den bara. Oj, vilka roliga. Åh, det är en piraya här. Mhm. Alltså, av någon anledning så är du ovanför. Ja, man kan flytta på dig. Så. Men jag frågar hur jag... Ja, jag måste ha en vas. Men nej, men jag har ju fått med alla bottles överallt. Så vi kan göra det hemma hos... Alltså det är ju väldigt svårt att välja färg på huden när man bara... Ja men gud, vilket spel! Oh! Jag har gjort min gubbe helt verklighetstrogen. Ja men så, nu har jag vit hud. Det blir jättebra. Eller hur, bara FFF. Ja men gud, jag orkar välja färg på saker. Där, grönt. Ja men så fort man sätter på sig en rustning så syns det ju inte vad man hade för färg på kläderna i alla fall. Ja men... Har vi gel någonstans? Ja, det ska det finnas. Där. Alltså jag kommer ju dö om det ska fortsätta på det här viset. Kan man spela det här spelet i hardcore? Jag tycker att det är alla möjliga core hela tiden. Men nu menar jag såhär, är man död så är man död, tänker jag. Jaha, sånt. Det hoppas jag inte. Sådär.
enter IP. Nähä, vadå? Den vill inte kopiera in, vad snällt. Jaha, men det är därför Per var tvungen att kolla IP-numret 40 000 gånger. Yep. Där. Jo, det, vad har du för healing potions på dig? Har du healing eller lesser? Jag har inga healing potions på mig. Har ni lösenord? Ja, det är Moa. M-O-H-A. Och nu måste jag klippa bort det sen. Jag vill inte att folk vet det. Ja, för vi kan inte sätta ett annat lösenord nästa gång. Men så länge ingen vet vad det är för IP så betyder det. Nej, det är sant. Varför har du inga healing potions på dig, kära lilla Johanna? Hej, hej! Hej! Någon kan man göra någonting. Varför ska jag ha healing potions på mig för? Ifall du tar skada. Vi är till höger skulle jag tro. Hej! Och kolla! Vilken snygg frisyr du har. Hello, Ari! Hej! Om du trycker på escape så får du upp hela ditt inventory och massor med dyr till höger. Välj grönt lag. Jag ska se om jag kan... Yay! Hej Maloki! Hello! Vänta, jag kommer inte åt så här. Video options och grejer nu va? Nej, det finns ingenting man kan ändra här inne i gamet. Då måste man logga ut. Så jag kan göra en större. Ja, Johanna, alltså, har du ändrat upplösning på ditt spel nu? Ja, jag har full skärm på. Har du full skärm på? Jag kraschade det. Jag bara, nu kör vi så här större bild och bara, nej. Well, that is a crashing spot. Alltså du står så här i samma position som Per blev utloggad från sist när vi hade Ayo och Cthulhu här. Hade jag sånt där hår också då? Nej, du hade inte sånt hår. Men du hade ett stort öga på dig som typ höll på att äta upp dig. Det gick inget bra för det ögat. Har jag ett stort öga på mig som håller på att äta upp mig? Nej, alltså Per hade det när han stod på precis samma ställe. Och sen blev han utloggad ur typ internet. Alltså, jag vet inte riktigt hur jag planerade mitt liv den här våren här. För ungefär 2,5 år sedan så slutade jag spela för att jag började plugga. För att jag hade inte tid. Ja, just det. Den här gången började jag spela när jag började plugga. Det var ju lite annorlunda. Jag är inte riktigt säker på hur jag tänkte. Ja, men de besluten är de bästa när man inte är säker på hur man har tänkt. Ja, kanske. Jo då. Du heter ju inte Moa, du heter ju Veirell. Insåg jag nu, Per. Ja, det är skönt att du vet mitt efternamn. Det är tryggt efter 10 års vänskap. Men du heter ju Moa när man spelar. Va? Nej, jag börjar... Nu kraschar det. Igen. Det beror på vilka spel jag spelar faktiskt. Och nej, tänk att den kanske kommer ihåg att jag ställde så konstig inställning så nu kommer den bara krascha varje gång jag öppnar. Hur fan kommer man ur sånt? Bra fråga. Nästa. Jag vill inte plocka lite healing potions på det så vet gumman. Ja. Så att du har det på dig ifall att du blir vätare. Slipper du dö så himla fort när du väl träffat monster. Men gud vad du tjatar, jag ska inte dö. Nej, det säger de alla. Mm. Jag har ju inte dött en enda gång. Så. Nej, precis. Nej, det är ju sant. Jag bara dött en gång idag. Och det var för att jag var ute i Windows, så det förstår man ju att där är det farligt. Oh ja. Så där, nu har vi lite sorterat i alla fall. Nej, kör man inte på här. Som kraschar eller överlever. Bra rensat det där. Okej, nu överlevde. Jag ska se om det finns video och go full screen. Tror ni att den överlever? Ja, vi hoppas det. Men vad kan man göra? Men nu kommer jag inte se IP:et. Va? Nu, ja, vänta, vi... Snart. Yep. På gång in. Jag ska bara neka lite. Tydligen. Vad gör du, Per? Vad
hjälp! Ja, han, gick in, i det blåa partiet, men jag kan inte döda dig för det. Du måste sitta på PvP. Han kan inte döda dig innan du sitter på PvP, och ni måste vara i olika lag, så var försiktig. Okej. Okay. Han lär ju döda dig innan du hinner säga atcho, liksom. Ja, det... Oj! Vad gjorde jag nu då? Jaha. Vad är det här för något? Oh! Jag hittade värsta modet här. Man kan ju se typ så här vart folk bor. Mm, rätt. Aha. Det är nu jag inte ska säga att jag visste det där, va? Ja, oh, titta, den kommer ju ihåg. Jaha. Varför kan inte jag döda dig för? Alltså, nu tänker jag inte slå på PvP. Då kommer du bara typ döda mig. Men jag tar inte den då. Vadå, tar inte den? Ta hackan. Vad ser vi vad som händer med hackar i? Ja, för den där hackan är ju inte bättre än min på något sätt. Kom nu, Evia. Jaha, jag är i housing mode också. Utan att dö. Alltså, jag kommer inte ur housing mode. Då tryck på huset igen bara. Men jag har gjort det. Nu! Nej. Nej, jag kommer göra fel. Ge mig den där. Vad ger dig, vadå? En gravsten. Oh my god. Jag tror inte det ska gå så här långsamt. Ja, jo, ja. Dubbelt så mycket liv som du. Alltså, you ain't winning this one. Okej, men ska vi göra något produktivt nu då? Ja, fast jag kan ju typ inte röra på mig för det laggar apa. Men det blir säkert skitbra. Men jag ser att du rör på dig.